Yes, Alexander Dahlén. Vinst, Kristianstad borta. Tankar kring det? Svår bortamatch som var otroligt skön att vinna. Ja. Din egen insats då? Stort på huvudet, tycker jag. Ja. Är helt okej, tycker jag väl ändå. Vi vinner, det är huvudsaken just nu. Ja, precis. Ja, vi stimerar där. 4 poäng, 2 matcher. Mm. Hur känns en sån start? Jo, men det är väl ändå helt okej, tycker jag. Två tuffa lag har vi mött. I och för sig så alla lag tuffa, men... jag tyckte det var bättre än Västerås första matchen. Tyvärr får vi bara en poäng. Och idag tar vi 3 poäng. Men det är väl en bra start. Ja. Och vad tror du? Det är de två bästa lagen, Västerås och Kristianstad. Jag tror Västerås där var så. Ja. De är också bra. Huddinge är också bra. Det är liksom alla lag är bra. Det är alltså på topp alla matcher. Det gäller bara att gnugga på och försöka ta poäng inte här och var. Ja. Så. Ja. Hur ser vi framåt nu då? Nästa. Troja. Ja. Som sagt, det blir en tuff match. Eller att vi är på tårna från start och de har fått en riktigt bra start här i kvalserien och kommer säkert gå ut tufft. Så det gäller att vi är med i början och sätter lite press på dem. Vi jobbar på det alltså. Mm. Kan du? Tack.